It is 6 in the morning in rural Dalarna. Frost covers the grass, and the morning temperature is barely above freezing. But across the valley, smoke rises from 5 red wooden cottages at the exact same moment. In the Swedish countryside, work does not start with an alarm clock or an office badge. It starts with the rhythm of the forest. Välkommen till Swedish Word of the Day. Idag ska vi utforska 9 unika svenska ord som avslöjar hur man faktiskt lever och arbetar på den svenska landsbygden. Följ med Gustav och Maja ut i den djupa skogen och över de öppna ängarna. Vårt första ord är dugnadsanda, eller att samlas för ett gemensamt arbete på landsbygden. När grusvägen behöver lagas efter vintern eller när byalagets brygga ska läggas i, då ringer ingen ett privat företag. Istället samlas alla grannar på lördagsmorgonen med krattor, spadar och termosar med kaffe. Det representerar ett oskrivet avtal. Ingen får betalt i pengar, men alla får en tryggare bygd, nybakade kanelbullar och starkare gemenskap. Gustav och Maja står vid den gamla röda ladugården i byn. Gustav lyfter tunga träbjälkar medan Maja blandar faluröd färg i en stor järngryta. Det luktar linolja, kärad ved och fuktig jord. Alla skrattar och hjälps åt. På landsbygden betyder arbete inte ensamhet, utan gemenskap. Det andra ordet är självhushållning. Det betyder att producera sin egen mat, ta hand om sina egna resurser och leva i balans med naturen. I ett modernt samhälle köper vi allt i plastförpackningar i mataffären. Men här i stugan plockar Maja nyskördade morötter, potatis och örter direkt från den svarta myllan. Självhushållning handlar inte om isolering, utan om en stolt konstform i att veta var din mat kommer ifrån. Maja bär träbackar fyllda med vinteräpplen och rotfrukter ner i den svala jordkällaren. Ljuset från en lykta lyser upp stenväggarna. Här nere bevaras sommarens skörd under den kalla vintern. Det kräver tålamod, planering och respekt för årstidernas skiftningar. Det tredje ordet är vedhuggning. I Sverige finns det ett gammalt talesätt. Veden värmer dig flera gånger. Först när du fäller trädet, sedan när du hugger det, när du staplar det och slutligen när du eldar det i kaminen. För Gustav är vedhuggning dagens bästa stund. Att kliva björkved i den krispiga höstluften är nästan meditativt. Och en prydlig vedstapel är en hederssak i varje svensk by. Gustav kliver björkveden med ett kraftfullt hugg. Träet doftar sött och friskt. Tillsammans bygger Gustav och Maja en rund vedstapel mot husväggen, noggrant och stabilt, så att vinden kan torka varje vedträ. När snön faller i december är denna ved skillnaden mellan bitande kyla och varm trygghet. Det fjärde ordet är Sveriges mest berömda lag och stolthet. Allemansrätten. Det är rätten för alla människor att vandra fritt i skog och mark, plocka vilda bär och svamp och tälta en natt under stjärnorna, så länge man inte stör eller förstör. För svenskar är skogen inte en privat park, utan ett gemensamt vardagsrum och ett älskat höstarbete. Gustav och Maja vandrar med flätade korgar genom den mossiga tallskogen. Morgondaggen glittrar på blåbärsriset. Maja böjer sig ner och hittar gyllengula kantareller gömda under ormbunkarna. De tar bara vad de behöver och lämnar skogen precis lika vacker som den var när de kom. Det femte ordet är skogsbruk. Mer än 70% av Sveriges yta är täckt av skog. Men på landsbygden är skogsbruk inte bara en industri. Det är ett generationellt ansvar. Träden man planterar idag kommer att skördas av ens barnbarn om 80 år. Detta långsiktiga tänkande formar hela det nordiska sinnet. Man arbetar för framtida generationer. Gustav
visar Maja en ståtlig pelarsal av höga furor som hans farfar planterade på 1950-talet. Solstrålarna silas mellan trädstammarna som i en katedral. Gustav känner på den grova barken. Arbetet i skogen lär människan ödmjukhet inför tiden. Vårt sjätte ord är hantverkstradition. På den svenska landsbygden slänger man inte bort gamla fönsterkarmar eller slitna träredskap. Man renoverar, täljer, oljar och bevarar. Gustav sitter i snickarboden och täljer en ny träsked med en vass kniv. Träspånen faller mjukt mot trägolvet. Det är filosofin att skapa verktyg som håller i 100 år. Det sjunde ordet är slåttergille. På sensommaren samlas bygden för att slå ängarna med lie och hänga höet på traditionella hässjor. Det är hårt fysiskt arbete från tidig morgon. Men när liar viner genom det dagvåta gräset och doften av nyslaget hö sprider sig, förvandlas arbetet till en hyllning av den svenska sommaren och den biologiska mångfalden. Maja och Gustav står mitt i ängen under den öppna sommarhimlen. Maja lyfter en träkratta och samlar ihop ängsblommor och timotej, medan Gustav hänger det torra gräset över trästängerna. Solen steker på deras ryggar och humlorna surrar i klövern. Att bevara ängens tradition är att hålla landskapet levande. Vårt åttonde ord är säsongsvila. På landsbygden vet alla att man inte kan arbeta i samma tempo året runt. När vinterns mörker lägger sig och snön täcker åkrarna drar sig tempot tillbaka. Det är tiden för vila, planering, reparation av redskap framför brasan och stilla eftertanke. Att förstå naturens cykler är att förstå när det är dags att så och när det är dags att vila. Vårt nionde ord är småbruk. Det beskriver det lilla jordbruket där människan lever i direkt samspel med djuren, ängarna och årstiderna. Det är tidiga morgnar, mockning i stallet och doften av nyslaget hö som torkar på hässjor under sommarsolen. Gustav och Maja fyller krubborna med torrt ängshö till fåren i stallet. Djuren tuggar lugnt i den varma ladugårdsdoften. Utanför fönstret börjar solen långsamt gå ner över skogsbrynet. Denna enkla vardag skapar en djup ro som ingen stad någonsin kan erbjuda. Kvällen sänker sig över dalarna. Himlen färgas i mjukt lila och guld. Gustav och Maja sitter i köket framför den sprakande vedspisen. På bordet står en kanna nybryggt kaffe, hembakt rågbröd och färskt smör. Tröttheten i kroppen är skön och ärlig efter en lång dags arbete. Att arbeta på den svenska landsbygden handlar inte om stress eller deadlines. Det handlar om gemenskap, självständighet och en djup kärlek till naturen. Vilket av dessa 9 ord tyckte du bäst om? Skulle du vilja prova på självhushållning eller vedhuggning i en svensk stuga? Berätta i kommentarerna nedan. Glöm inte att prenumerera på Swedish Word of the Day för fler resor in i det svenska språket. Tack för att du tittade och vi ses i nästa video.